Hjärtligt välkomna till pressträff med Kungsbacka DFF. Det vi kommer att presentera idag är truppen, ledartruppen och organisationen inför Elitettan 2017. Jag känner att vi är riktigt starka nu. Jag tycker att vi har spetsegenskaper som krävs för att vi ska ta ett ordentligt steg inför det här året och framöver. Ja, det är svårt att släppa det här Kungsbacka DFF. Det har etsat in i hjärtat så att jag blir kvar. Från förra året, hon var ju, åkte ju på en tragisk korsbandsskada men är sakta tillbaka. Ronja Henriksson var med redan förra året men var långtidsskadad och har utvecklat något enormt. Hon har valt att köra med Kungsbacka DFF fastän det har varit otroligt många klubbar som har ryckt i henne. Så att det betyder att hon tror verkligen på att det är något spännande på gång här. Spelare. Hon kommer också ta ett rejält kliv. Jättekul. Ja, det är flera lag som har ryckt i henne också men hon har valt att stanna och köra med oss. Det är vi jätteglada över. Samma sak med Karin Lundin, jättespännande spelare, forward som Mimmi Asperots, Virvelvinden, har valt att köra med oss också. Sen Hanna Bobisari från Umeå. Jag är övertygad om att Niklas och Jörgen kommer slipa henne så att vi har en förmodligen ny landslagsspelare där. Och nu förvärv som jag är väldigt stolt och glad över, föreningen också. Det är Pernilla Milton som sitter här. Jag kan börja med att säga att jag är väldigt glad över att ha valt Kungsbacka. Tycker det är en fantastiskt rolig satsning. Vi har haft träningar i en månad nu ungefär. Tycker att Niklas träningar är väldigt roliga. Tycker att de ger mycket. Nu har jag själv varit vid sidan av på grund av att jag har varit knäskadad. Jag är på väg tillbaka och det går väldigt mycket framåt dag för dag och det är väldigt kul. Ja, hur kommer det sig att du valde just Kungsbacka? Jag har haft koll på Kungsbacka länge och jag tycker att det är väldigt bra spelare och tycker att de gör en bra satsning och satsning som jag vill vara med på. Kan du berätta lite om din bakgrund och lite så vidare, hur du började så? Ja, min moderklubb är Bergens IF utanför Göteborg, fast åt andra hållet och inte hitåt. Men spelare där och tills jag gick ut gymnasiet, då flyttade jag till USA och spelade collegefotboll i 3 år. Sen kom jag hem och spelade på Hosbildal i Elitettan. Jag spelade även på somrarna i Hosbildal då. Så jag gick från division 4 till division 1. Är du född anfallare eller har du varit andra platser också? Nej, jag har alltid varit anfallare. Jag har yttermittfältare har jag varit också. Men annars är jag en renodlad forward. Hur mycket vet du om den här klubben, om du tittar tillbaka? Jo, men ganska mycket. Jag vet att de var ju i Töle för länge sedan då, att det bildades Kungsbacka DFF för 4 år sedan. Sen så har ju Kungsbacka och Hobos ofta följts åt i serien. Sprungligen från Lindome, så har jag varit tränare i ITEX i 3 år. Men så kände jag nu efter den här säsongen att jag skulle ta det lite lugnt. Men det blev inte så det jättelugnt innan Friberg plockade upp mig och gå med den här utmaningen, och jag kände att det passade mig perfekt. Jag kollar alltid mycket fotboll. Jag har bra koll på från 14-15-åringarna uppåt. Jag tittar på den mesta fotbollen. Jag är glad att vi har en sån bred trupp framförallt i dagsläget. Och det var väl, och sen så givetvis har vi jobbat på lite spetsspelare som vi har lyckats få. Men jag sitter ju här. Spelsystem, hur jag tänker fotboll, har väl satt egentligen spelsystemet redan, men det är ingen som vet om det och jag kommer inte säga det idag heller. När man tittar lite grann bakåt vad som har hänt de senaste 2 åren så ligger man ju på minus målskillnad. 2015 var det minus 15-16, någon typ så. Och förra året var det minus 6-7-8 ungefär. Och 6, okej.
Där ska vi väl, de små målsättningarna är ju att vi ska hamna bra på plus. Mm. Innan du var i Kungsbacka här, vad hade du för tankegångar? Hade du andra klubbar i bilden eller var det, vad hade du för mål framåt innan Kungsbacka blev? Jag har ju varit i Gais innan där och hade väl lite förfrågan därifrån också. Men då tyckte väl jag att jag har varit där så lite länge kanske, men gjort det och så jag kände att jag behövde en lite ny utmaning. Och sen så tyckte jag väl också att det här med vad som är bra just med Kungsbacka, det är att det är en damfotbollsklubb tycker jag. Det är inget sunket division 3-4 lag som ska ha del av kakan så att säga, utan här blir en annan satsning på tjejerna och det attraherade mig väldigt.